MSB, de drog upp siffror på vad människor är oroliga för bland annat. Och det handlar då om en enkätundersökning som man har gjort bland svenska folket. Den visar att den största oron den är för ekonomin och arbetslöshet. Och att det då är det som folk funderar på mest kring. Man sa också att man har frågat kring folks levnadsvanor och hur man håller i de här restriktionerna som vi har i Sverige. Enligt den här undersökningen så tyder det på att svenska folket håller i restriktionerna och man har till och med ökat på dem ju längre tiden går. Man sa att man ska, kan inte ta detta som ett tydligt tecken på att det är så för alla människor och man vet inte riktigt om folk svarar på frågorna för att man personligen vill ha gjort det och vill verka duktig och sådär. Men enligt den undersökningen så tyder det på att folk håller i restriktionerna som de ska och uthålligheten varar i landet. Och MSB sa ju att det är viktigt att människor är uthålliga nu och fortsätter hålla den här sociala distansen. Men på våra krogar och restauranger i landet har de inte hållit som de ska. Många av dem har fått kontrolleras. Vi vet att i Stockholm har 5 krogar stängt. Det handlar om de här ställena som ligger på Södermalm och i centrala Stockholm. Då nära centralen helt enkelt. Och de här har ju kontrollerats flera gånger men fått stänga för de inte har följt restriktionerna. Man har ju också kontrollerat olika ställen i våra andra storstäder. Precis, både i Malmö och Göteborg och Jönköping bland annat så har man gjort flera inspektioner här under helgen. Det här är ju ett återkommande samtalsämne under den här pandemin kring våra uteserveringar och trängsel. Och man gör ju precis som du säger väldigt mycket kontroller nu för att se då att krogarna håller de regler som finns gällande då att hålla avstånd mellan borden och ingen barservering och liknande. Under helgen så har man då gjort man har gjort 276 inspektioner totalt och då är det alltså 5 restauranger som nu har fått stänga igen. Man sa också här att man gör alltid först en första inspektion och då får restaurangen en varning. Så att i de fallen där det nu har fått stängas igen så har man alltså varit där en andra gång och kontrollerat om man har skött till sig. Och i de här fallen ska man alltså inte ha gjort det och då har det lett till att man har fått stänga igen. Mm. Och vi hörde ju även en fråga från pressen på plats som handlar om just avståndet, att det kan variera lite grann. En del säger 1,5 meter, en del säger 2 och en del säger bara armlängds avstånd. Vad är det egentligen som gäller? För Anders Wallensten kunde ju inte riktigt svara på varför man inte hade en samsyn där. Nej men precis. Det var ju en fråga där från Lilla Aktuellt kring just det här med att det då finns olika bud på till exempel 1177 och Folkhälsomyndigheten, olika reklampelare i stan. Han kunde som du sa inte svara på det utan sunt förnuft helt enkelt. Han sa att man ska väl tänka ungefär på att man ska hålla så pass långt avstånd ifall att någon nyser så att man inte får då droppa på sig. Alltså det är ju, smittspridningen är ju genom dropp från till exempel nysningar. Sen exakt om det är då 1 meter eller 2 meter eller liknande, det kunde inte Folkhälsomyndigheten riktigt säga här idag. Vi ska gå vidare lite tillbaka under den här dagen. För innan pressträffen med Folkhälsomyndigheterna klockan 14 så höll inrikesminister Mikael Damberg också en pressträff. Och där fick vi veta att det är samma visa som för påsken som gäller nu inför storhelgen. Ja, Valborg ligger ju här för dörren och vi ska agera precis som vi gjorde i påskas. Man ska alltså hålla sig inomhus. Man gick alltså ut med budskapet att Valborg är inställt. Det kommer inte bli så att man kan samlas kring några Valborg. Brasor och fira på det sättet, inte heller under dagen efter när det är 1 maj och det normalt sett är stora demonstrationer. De är också inställda. Man uppmanar folk till fortsatt försiktighet och följa de här restriktionerna kring 50 personer. Man sa också då att man har ökat på den här polisiära närvaron inför helgen och man kommer att kontrollera då och skingra folkmassor från polisens håll om det är så att folk inte sköter de här reglerna. Och nu ska vi till fler nyheter om coronapandemin från världen. Boris Johnson är tillbaka på jobbet efter att ha varit sjuk i covid-19. Den brittiska premiärministern lades in på sjukhus den 5 april, vårdades några dagar på intensiven och har sedan under månaden tillfrisknat och återhämtat sig. Idag är han tillbaka i tjänst och han använde sig av en allegori när han beskrev kampen som återstår. We are now beginning
to turn the tide. If this virus were a physical assailant, an unexpected and invisible mugger, which I can tell you from personal experience it is, then this is the moment when we have begun together to wrestle it to the floor. Innan Boris Johnson blev sjuk så införde han de hårda restriktioner som britterna nu lever under, och han menar att man måste hålla i dem nu för att se till att smittspridningen inte tar ny kraft. Nya Zeeland har idag öppnat skolor, affärer och restauranger för hämtmat. Landets invånare har under de senaste veckorna levt under några av världens hårdaste restriktioner mot viruset. Och de tycks ha fungerat, menar premiärminister Jacinda Ardern. I landet så finns det bara drygt 1200 bekräftade fall och 19 dödsfall. Och nu letar man efter de sista fallen för att kunna isolera dem, berättade Ardern. Of course, the ambition we all have is to confidently reach the position where we can bring back the social contact that we all miss. But to do it confidently, we need to move slowly and we need to move cautiously. We must make sure that we do not let the virus run away on us again and cause a new wave of cases and deaths. To succeed, we must hunt down the last few cases of the virus. This is like looking for a needle in a haystack, and we need your help to finish the job we have started. Även grannlandet Australien anses ha varit relativt framgångsrik i bekämpningen av sitt virusets spridning där. 6700 konstaterat smittade fall och 83 bekräftade dödsfall hittills. Och det här är en ny app som man nu har lanserat. Covid Safe heter den, och den ska tala om ifall man varit i närheten av någon smittad person. 5 timmar efter att appen lanserades så hade 1 miljon laddat ner den, och det antalet har sedan fortsatt stiga. Det här är något som glädjer regeringen. It's been really, really great, the uptake by the Australian community, because they know that this is about protecting them. It's about helping our public health officials do their job, and that's all it is. And that it is a no-risk, highly secure, very safe app. Even though we may have very low numbers of cases, we want everybody to practice social distancing, even if we release restrictions in the future. People need to change the way they interact permanently. Och med den här Covid Safe-appen så ska man få notifikationer om man befinner sig i närheten av någon som är har testat positivt då. Men en del är kritiska mot den här appen också och menar att användardatan som man skriver in kan hamna i orätta händer och att den är relativt lätt att hacka, den här appen. Vi ska gå tillbaka till Sverige nu, för det är ju många som befinner sig utomlands och är fast där helt enkelt nu, och bland annat i Spanien. Det här fick de ju också frågor om på pressträffen. Vad gäller egentligen om man har befunnit sig utomlands sedan virusutbrottet drog igång rejält och man kommer tillbaka hit? Man fick ju där frågan kring om det är så att man behöver sitta i en karantän. Så var det ju tidigare när den här pandemin bröt ut. Svaret på det var att nej, några sådana regler finns inte idag, och det beror då på att vi har en allmän spridning i Sverige. Däremot så ska man vara frisk när man flyger och reser, men någon typ av karantän är inte aktuell för de som återvänder från länder runt om i Europa. Mm. Vi vet ju att många människor fortsätter att dö till följd av covid-19 i Sverige. 90% av alla som avlidit är över 70 år, och hälften av alla dödsfall har inträffat i Stockholms län. Det här fick vi veta av Socialstyrelsen på pressträffen idag. Det svarta strecket här, det är ju då årets dödsfalltal som visas, och det här ser vi ju tydligt då covid-effekten som börjar i mitten på mars. Så det här kommer vi att fortsätta följa, och det kommer finnas information på vår hemsida. Det här är lite övergripande vad vi ser. 90% av de som har avlidit är över 70 år. 1% är under 50 år. Mer än hälften av dödsfallen har skett i Stockholm då. Och därefter följer Södermanland och Västra Götaland med ungefär 7,5% vardera av dödsfallen. Och de flesta personer som vi har i vår databas har en eller flera kända riskfaktorer med sig.